Anton Lindholm har precis avgjort en SM-final. Hur känns det? Ja, det är lite obeskrivet. Jag kan inte fatta det. Alltså. Om jag hade frågat dig i höstas, hade du ens kunnat föreställa dig det här? Nej, absolut inte. Om jag hade frågat dig i januari då? Nej, inte heller. Går du att sätta ord på den här känslan? Nej, det är helt sjukt. Helt sjukt. Försök att förklara varför det här laget vinner. Det är en maskin. Alla krigar verkligen för varandra. Och vi har individuell spets, vi har många som täcker skott och vi har en sjukt bra målvakt. Vi har alla komponenter. Och vad händer nu då? Ja, vi får se. Jag har aldrig varit med tidigare, så de får visa. Grattis! Tack så mycket! Anton,